Uppgift nummer 7. Utveckla eller förenkla. Så har vi A där. Vi har x. A där med A i parentes i kvadrat. Subtraher med x. Subtraher med A i parentes i kvadrat. Så har vi kvadreringsregeln igen. Som säger så här. A plus b eller minus b är lika med. I kvadrat är lika med. A upphöjt till 2 plus eller minus. Det var fel. 2ab. Addera med b upphöjt till 2. Den som är viktigast är att den här, det beror på som finns här, här inne. Så det här första nu, vi har positivt, så har vi, kommer där, x upphöjt till 2, addera med 2, ax, addera med a upphöjt till 2, samma sak som vi har gjort där. Så det här är med, jag sätter in i parentes därför att jag har subtraktion före, eller negativ före, så har jag x upphöjt till 2, den här gången är negativ, så har jag negativ 2, ax, addera med a upphöjt till 2. Det är fortfarande addition som ni ser där. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2 ax, addera med a upphöjt till 2, subtraher med x upphöjt till 2, addera med 2 ax, subtraher med a upphöjt till 2. Som ni ser, den här blir 0. Den här också blir 0. Så har vi 4 ax kvar. Vi tittar på b. Ser b. Så har vi x. Multiplicerar med. X är där med 2. I kvadrat. Subtraher med x upphöjt till 3. Så vi parenteserna först. Exponentiell först. Eller potens först. Så har vi x. Multiplicerar med. Det kvadreringsregeln igen. 2. X upphöjt till 2. Är där med 2. Multiplicerar med 2x. Är där med 4. Subtraher med x upphöjt till 3. Och sen multiplicerar vi in x. Så har vi x upphöjt till 3. Vi har addera med 4x upphöjt till 2. Och den sista. Addera med 4x. Subtraher med x upphöjt till 3. Som du ser, den här och den där blir 0. Så har vi bara 4x upphöjt till 2. Addera med 4x. Jag vet inte om man måste förenkla ännu mer. Jag tänker om man ska faktorisera tillbaka. Det gör den inte. Då så.